Tacka alla vackra kvinnor som bjudit in mig för att prata om så sådan tråkigt sak som blodtryck. Men det är ganska viktigt också. Det är något som vi inte ser, men som vi bär med oss hela livet, trycket. Och trycket ska vara rätt. Ni kan också ställa frågan vilket tryck som är korrekt, som är sådant som vi behöver ha. Och vi vet faktiskt ungefär vilket blodtryck man ska ha. Men jag ska börja med något annat här. Med ett djur som är speciellt, giraff. Giraff är väldigt lång, exakt. 4,5 meter. Och giraffen är ganska speciell. Då huvudet ligger väldigt högt där uppe. Och hjärtat ligger ungefär där. Det ligger hos människan, ungefär här någonstans. Vi kan lokalisera hjärtat här någonstans. Och där ligger jättestort hjärta. Om vi bara tittar på en giraff så är giraff anpassad. Och anledningen till att giraff är anpassad till sina konstiga förhållanden är att huvudet befinner sig väldigt högt. Och hjärtat finns här. Och det finns nästan 2 meter till huvudet från hjärtat. Hos människa är det ungefär 60-40 centimeter. Vi har lite bättre förutsättningar, men vi också vill stå upp. Varför är det viktigt? Om ni tittar här så ser ni hjärtat hos giraff. Det är jättestort. Enormt hjärta. Mycket större än hos människa. Det är förstås fullständigt förståeligt eftersom giraff är lite större än människa. Men ändå är det jättestor, jättetjock. Väggarna i hjärtat hos giraff är väldigt tjocka. Men vi som människor vill inte ha såna tjocka väggar. Vi är inte anpassade till våra hjärtan är inte anpassade till sånt blodtryck och är inte anpassade till att hjärtat ska vara så tjockt. Därför blodtrycket ska ligga rätt. Vilket är rätt? Här ser ni att giraffen har blodtryck på 250 mm kvicksilver. Är det högt? Det är ganska högt. Människan med sån blodtryck hamnar på akuten och hamnar på kardiologen och blir behandlad direkt med massa läkemedel. Medan om vi ligger här någonstans, runt 100, 120, 130, helt okej. I huvudet ligger blodtrycket faktiskt på 60 när vi står upp. Och hos giraff 75, det är ingen så stor skillnad, men giraffen uppnår detta genom att höja sitt blodtryck på hjärtnivå. Så allt är relativt, blodtrycket är också relativt. Och giraffen betalar priset genom att ha väldigt tjocka kärlväggar, väldigt stort hjärta och såna klaffar som håller blodtrycket på rätt nivå i på hjärnhöjd. Okej, jag tyckte det var intressant att allt är relativt. Visste ni det? Nej? Läkarstudenter vet inte om det heller. Nog om giraffen, då ska vi gå över till människan. Så jag beklagar, det är man. Men oftast, jag kunde inte hitta någon kvinna faktiskt. På något sätt så är vi mer exponerade, fast man skulle tro tvärtom. Men så är det ändå. På alla dessa diagram, grafik, så det är män oftast. Här ser ni hjärtat och varför är hög blodtryck skadligt? Det finns 3 organ som är väldigt känsliga för hög blodtryck. Det är hjärnan, hjärtat och njurar. De vill vi skydda och då måste blodtrycket ligga ungefär på bra nivå mellan 100-140 ungefär. Det är bra att komma ihåg dessa siffror. Annars blir det uppstående skador. Men det som händer när man står upp är samma hos giraff, så sjunker blodtrycket lite grann. Framförallt blodvolymen förflyttar sig neråt i magen och i benen. Och då måste kroppen kompensera för det på något sätt. Och sen finns det sådana speciella sensorer. Ni har hört talas om sensorer. Det finns ju olika apparater nu överallt. Men kroppen är faktiskt en primär maskin med sensorer.
De finns här uppe på halsen. Så har man en sån krage som jag har, om jag trycker. Alltså om jag stryper mig lite mer så kan jag svimma faktiskt. Då tror kroppen att det är väldigt högt blodtryck och blodtrycket måste sänkas plötsligt. Så vad som händer är att om hjärnan tror att det inte finns tillräckligt med syre i hjärnan, eller om de sensorerna blir lurade att de tror att det är för högt blodtryck, eller att de mycket korrekt känner av lägre blodtryck, då skickar de signaler till hjärnan, svarta pricken här, och sen kommer signalerna till hjärtat, till källen, hjärtat slår snabbare, källen dras ihop. Väldigt enkelt. Men det är så kroppen reglerar blodtrycket. Och det är just sådana mekanismer vi försöker behandla när blodtrycket ligger för högt. Men vi ska inte prata så mycket om det, om tråkiga ämnen som tabletter, som ni vet från en av våra föreläsare, tabletter är skadliga. Man ska satsa på bakterier istället. Men säga något fel. Varför skrattar ni? Jag fattar inte varför. Men jag tycker det är intressant. Jag vet inte om ni vet om det, men hjärnan är väldigt, ett väldigt speciellt organ. Anpassar sig till blodtrycket genom att källen dras ihop eller vidgas. När man står upp så här, då vidgas källen så att det kommer tillräckligt med blod. När man däremot lägger sig ner, då ökar blodtrycket i kroppen och då dras de ihop. Så låt oss säga så här, jag står upp, om jag lägger mig, då dras de in. Dras de ihop. Är det förståeligt? Okej, så det ska funka. Men om det inte funkar, om hjärnan tror att blodtrycket är för lågt, så skickar hjärnan signaler till kroppen och försöker höja blodtrycket. Det är faktiskt det som händer lite grann med åren när källen inte blir tillräckligt vassa och alla kontrollmekanismer inte är lika fräscha som de var när man var 5-10 år gammal. Och då kan man uppleva olika symptom om blodtrycket sjunker för lågt och ser inte räcker till i hjärnan. Då blir man lite ör i huvudet, man känner sig lite trött, man vill sova. Sen kan det hända ibland att det blir lite för lite blodtryck också. Om blodtrycket sjunker under 60, då kan man faktiskt göra en sån figur. Det är ingen danslektion, det är faktiskt svimning. Nu, för att fatta det här med blodtrycket, eftersom det finns olika siffror och så vidare, så vill jag att ni ska titta på kurvorna. Av någon anläggning så valde forskare i USA att dela populationen i män och kvinnor. Jag tror att de är ganska lika, de här kurvorna. Det kan inte, men av någon anledning så delade man i två. Oavsett så är slutsatsen samma, men i och med att vi pratar om kvinnor, då flyttar vi uppmärksamhet till höger. Och här ser ni att blodtrycket stiger övertrycket, det systoliska så kallade trycket, stiger hela livet. 100, 110, 120. Man brukar säga att det stiger ungefär 100 plus ålder. Egentligen inte så pass farligt. 140-150 skulle det ligga när man är runt 70-140. Det är normalt blodtryck. Så det här är normalt. Det är inget sjukligt. Att man har 140 när man är 70. Det är helt normalt. Det är ingen sjukdom. Sen det andra undertrycket kan börja när man blir pensionerad. Lite grann här någonstans. När man närmar sig pensionen. Då kan det börja sjunka. Så undertrycket gör så här. Övertrycket gör så här. Och sen plötsligt när man blir pensionerad så händer det så här. Så spannet blir lite större. Det innebär att de här påfrestningar på källan blir lite kraftigare. Och det är det som kan framkalla skador i hjärnan, hjärtat, njurarna. Hänger ni med? Är det inte för snabbt? Nej. Jag ser att ni fattar vad jag pratar om. Ja, absolut, jag är jättenöjd. Jag har lite svårare med medicinstudenter. Då måste man köra om tre gånger. Och för tredje gången så börjar de fatta. Man ser det i deras ögon. Att de börjar påläten trillar ner. Men vi pratar om
hört talas om sweet point i ett annat sammanhang. Men nu ska vi prata om sweet point, men då pratar vi om blodtrycket. Sweet point, när man är lite äldre, ligger här någonstans. Och där är den, sweet point är ungefär 140. Det är bra att komma ihåg. 140 blodtrycket systoliskt, det övertrycket. Om man börjar trycka ner blodtrycket ännu mer, om man är lite äldre. Så det, som, det här är risken här. Risken för hjärtinfarkt, stroke och så vidare. Hjärtsjukdomar. Så när man trycker blodtrycket ännu lägre, 120, 100 till 100, då börjar det risken öka faktiskt. Man har högre risk för att drabbas av sådana sjukdomar som annars riskerar man när man har för högt blodtryck. Och det är det som vi pratar om, att blodtrycket ska ligga på ett rätt ställe, någonstans i mitten. Så det här att ligga i mitten är väldigt viktigt. Ni vet säkert, man får inte överdriva åt ena andra hållet. Varken för lågt eller för högt. Så, hur mäter man blodtrycket? Det är viktigt att armen ligger alltid i nivå med hjärtat, manschetten, oavsett hur vi mäter. Så antingen sitter man hos doktor eller hos syster som mäter blodtrycket. Sen kan man mäta faktiskt själv hemma, men då måste man göra det på ett korrekt sätt. Återigen, vila 5-10 minuter, ta blodtryck så armen ligger alltid med, i höjd med hjärtat. Eller man kan få i värsta fall sådana apparater som man bär på ungefär 24 timmar. Och den mäter blodtrycket jämnt. Och det är den bästa mätningen, den mest pålitliga mätningen. Så man måste upprepa mätningen. Men det är bra att komma ihåg, här någonstans ligger blodtryck som vi gärna vill ligga under. Men sen finns det lite problem med blodtrycksmätningen. Det är en jättetråkig tabell. Det är för läkarna. För att de ska förstå vad som händer med blodtrycket. Tyvärr vet många av dem inte det. De förlitar sig bara på en mätning som de gör i en sån väldigt förvirrad praktik när de har många patienter eller när de måste hinna med flera patienter i rad. Så mäter de bara en efter annan. Men det är faktiskt så att ni har utsatt er för många fel vid blodtrycksmätningen idag. Och om ni bara tittar där uppe så ser ni att ni har druckit lite alkohol. Ni håller på fortfarande till och med. Sen ni har ätit lite. Och då, jag tror inte att ni har rökt så mycket, men kanske några av er har druckit kaffe. Och titta här vad som händer med blodtrycket. Bara alkohol kan sänka blodtrycket med 20 eller höja med 20. Det beror på vilka enzymer vi har. Och sen när man äter bara som trevlig middag på Women in Red, så plötsligt så ligger blodtrycket lägre. Så det kan bli falska värden helt enkelt. Eller om man bara ställer sig upp, man går upp, så sjunker blodtrycket lite grann. Eller om man träffar en sån trevlig kille som jag. Det var ett skämt. Ni köpte det. Men oavsett. Så har ni hittat som white coat. Ja, lite man in black idag. Med lite röd slips, men det spelar ingen roll. Men det kallas för white coat. När doktor bara kommer in och vill mäta blodtrycket. Så sitter en kvinna där och bara ser doktorn. Och från 120 blir det 160 direkt. Så säger doktor, aj, men då måste vi sätta in de här farliga tabletterna. Ursäkta. Ursäkta, jag kunde inte låta bli. Ursäkta. Så. Det finns en del ett problem. Och det är viktigt att förstå, att komma ihåg. Men slutsatsen är att det finns ett par saker som ni måste komma ihåg. Blodtrycket behövs för att vi ska kunna överleva som giraff. Det ska ligga rätt så att hjärnan försörjs. Både för högt och för lågt kan vara farligt.
Tumregeln, bara att komma ihåg, 140 genom 90 är det som gäller som högst. Men på de lite äldre individer som ligger över 80 år, så då kan man släppa det lite högre till 150. Och är man, vill man vara bra på att mäta blodtrycket, då måste man komma ihåg alla dessa små detaljer. Och sen bara att komma ihåg att blodtrycket kan sjunka när man ställer sig upp. Och det är 10% av populationen som har sådana problem. Jag tänkte faktiskt avsluta här. Tack.